Magnus Andersson, din första match i årets TFF. Hur kändes det att komma igång igen? Det kändes väldigt bra. Jag tycker vi gör en riktigt bra match idag. Så nej, det kändes som sagt bra. Du hade bara en träning i benen här efter semestern i Karibien. Var det inte lite svårt att komma in i det så här snabbt? Jo, det är det. Man märker i vissa situationer att man saknar lite timing och sådana saker. Men jag tycker ändå orken var bra. Vi hade inte så mycket att göra, jag och Martin. Men nej, det kändes ändå bra och ja, får bygga vidare på detta. Du spelar mittback här som du säger tillsammans med Martin. Hur upplevde du att spela längst bak på den positionen? Först och främst tycker jag det var väldigt lätt att spela ihop med Martin. Han är enkel i sitt spel och det känns som vi tänker ungefär likadant. Så det kändes bra. Sen att spela mittback igen, det har jag gjort lite förra året också. Och det är en lite ny position, men jag tycker det känns som en utmaning. Och att kunna styra spelet där bakifrån är också roligt. Var vill du spela då? Var tror du att du kommer att få spela? Jag har snackat med Grimman lite och det är tänkt att jag ska spela mittback. Sen får vi se vad som händer under säsongen. Säsongen här. Är ni nöjda allihopa med insatsen idag? Ja, det tror jag. Vi snackade innan matchen om vårt pressspel som jag tycker föll väl ut. Tycker vi genomförde nästan hela matchen. Vi tappade någon period, men i stort sett hela matchen. Och vi kanske kunde haft lite mer tålamod med bollen ibland. Vi vill framåt, men det är också positivt. Och många tekniska spelare och mycket fart. Och, det ser lovande ut tycker jag. Hur känns det annars för dig att komma in i ett helt nytt TFF-lag här? Det är klart, man kanske hade velat ha någon mer till från gamla gänget. Men samtidigt tror jag det är nyttigt för föreningen att få in mycket nytt folk och börja om på ny kula. Och för min egen del så känns det positivt. Jag tycker killarna är väldigt trevliga och känns som kan bli roligt framöver. Vad blir din roll i truppen här? I och med min ålder så kommer det väl bli lite papparoll kanske, men jag vill inte ta för mycket utrymme heller. Jag vill att de ska komma fram med sina synpunkter och få tycka till och hela den här biten. Så. Men ändå vara där.